tredje kvartsfinalen är spelad. Ni vinner med 2-1. Berätta, varför vinner ni då? Jag tycker vi, precis som i match 2, vi krigar stenhårt. Tror att vi känner att vi kan spela ännu lite bättre. Sen, de är starkare i första och sen tycker jag matchen jämnar ut sig lite grann. Skottstatistiken vinner de var ganska klart, men det, jag tycker att matchen i sig är ganska jämn i sista, andra och tredje perioden. Ja, ett par lägen åt bägge håll, men Lasse spelar kanon och som sagt viljan att offra sig och spela hårt i egen zon är ju fantastiskt idag. Om vi fortsätter med Lasse där då, han räddar en straff och gör flera andra viktiga räddningar. Berätta, hur viktig är han för laget? Nej, men det är klart att han sprider den här tryggheten vi behöver i vårt försvarsspel och har även förmågan att rädda även de puckarna som vi som inte borde gå att ta. Så att, nej, det är klart att han är en matchvinnare för oss, helt klart. Kan du plocka ut något som du tycker att ni har förbättrat från match 1 och 2? Jag tycker att spelet med puck har blivit gradvis bättre. Jag tror det finns ännu mer att hämta, men att vi... Fler som deltar vill ha puckarna och kunna... De är ganska aggressiva i sin forecheck och i sin typ av spel egentligen över hela banan. Så just att kunna hela tiden vara och kunna hjälpa sin kompis och finnas tillgänglig för passningar. Det blir nyckeln för oss. Så att, som sagt, det har blivit bättre, men det kan bli ta några steg till det. Nu har ni spelat 3 matcher. Ni leder med 2-1 i matcherna. Hur väl känner ni varandras spel nu och hur påverkar det matcherna? Jag tror man känner igen fler och fler situationer. Och som sagt, mycket av de här dagarna emellan handlar om att lära sig mer om motståndarna och kunna, som sagt, eller som jag sa, känna igen vad det är för typ av situation man är i och hur man hanterar den. Så att, man börjar lära sig både spelare och spelsätt här. En match spelade i Tegera Arena, en match kvar. Hur var det att spela här uppe? Ja, men det är bra drag. De har nästan lika bra supportrar som oss. Så att, kul att spela. Det är så det ska vara när det är slutspel. Det är fullt ös och rolig match och mycket kamp och bra drag på läktarna. Så att, ja. En dag mellan matcherna, vad gör du helst då? Oj, nej, det är väl mer egentligen ta hand om kropparna och se till att ha energi till torsdag här. Men det blir säkert, det är alltid kul att vara tillsammans med sina lagkamrater och det blir säkert att vi ser någon hockeymatch imorgon kväll och ladda batterierna för torsdag. Tack.